När jag först började samarbeta med UNICEF så visste jag att UNICEF gjorde gott och hjälpte barn. Men jag hade ingen aning om på vilken nivå. Vi har jobbat med UNICEF sedan 2010, så i 10 år nu. Ett av våra mycket lyckade projekt var i Vietnam, där vi stödde de mest utsatta faktiskt, de handikappade barnen i Vietnam. Där, så av de barn som inte går i skola, så är 90% handikappade. Och att se deras realitet och deras liv, det är därför vi är här, det är därför vi investerar i UNICEF. För att de här barnen inte onödigt ska behöva lida. Och där var speciellt en liten flicka. Vi satt våra pannor emot varandra. Och jag kände så starkt på något sätt att det här är rätt. Jag tror att den här lilla flickan, att hon hade kommit till det här UNICEFs center var hon fick en diagnos, så gör ju att hon hade möjlighet att integreras eventuellt i en vanlig skola var det finns inklusiv utbildning. Och på samma gång, jätteviktigt, att man har försökt få en attitydförändring till stånd i samhället. Var kanske hennes föräldrar bättre förstår och accepterar att hon har ett handikapp. Men samtidigt måste man bygga om strukturen i landet. Och då kan flickan både få en utbildning och hoppeligen växa upp i sitt fulla potential och vara en fullvärdig medlem i samhället. Det största kanske jag själv personligen har fått av det här UNICEF-samarbetet är en känsla av att jag har gjort vad jag kunde. Jag tror inte på donationer. Jag tror på att investera. Investera i mänskligheten. Om alla gör vad de kan så får vi en bättre värld. Det tror jag genuint.